Det är en grafisk metod för att räkna ut sannolikhetsamplituder i kvantfysik som tar hänsyn till speciell relativitetsteori. Då kallas det kvantfältteori. Har du hört att det är något problem att kombinera relativitetsteori med kvantfysik som menas allmän relativitetsteori? Inget problem att kombinera speciell relativitetsteori med kvantfysik och det är det vi gör här. Grafiska metoder som Feynman-diagram kan också vara användbara mer allmänt, även i kvantfysik som inte är relativistisk. Och På slutet kommer jag nämna några exempel i materialfysik. Fox här i Karlstad har utvecklat en hel kurs symmetrier som grundar sig i sådana här grafiska metoder och där man använder den här typen av bok. Feynman-diagram är uppbyggda av elementära byggstenar som kallas Feynman-regler. De är kvantfältteorins legobitar. Jag tänker bara använda sex stycken Feynman-regler. Det finns några till men det här räcker långt och det här är allt jag kommer man behöva använda här. En poäng med feynman regler för oss är att bevaringslagar, som att elektrisk laddning är bevarad i en partikelprocess, de följer om du bara använder de här reglerna. Det vill säga, du får inte hitta på egna regler. Du måste använda de här givna reglerna. Så hur ska vi bygga ihop dem? Vi ska ju ta hänsyn till relativitetsteori. Men då kan inte saker röra sig horisontellt i rumtiden. I kvantfältteori finns något som heter virtuella partiklar. De ritas ibland i 5 som horisontella linjer. så här. Och Det verkar motsäga då våra rumtidsdiagram, de ingenting får röra sig snabbare än ljuset. Så det här är korrekt. Jag försöker inte på något sätt säga att det är fel att rita horisontella linjer. Och Sannolikhetsamplituden man får genom en sån uträkning är väldefinierad. Men här, när vi precis stött på 5 då då är vi mer som Wolfgang Pauli var på 1920 30 tal Då kallade de det bara en mörk punkt. För de insåg redan då att om vi ska beskriva en partikel som rör sig här, då har den bestämd rörelsemängd och läge. Och det motsäger Heisenbergs obesämthetsrelation. Så om vi börjar med att bara rita ett moln, så tänkte att den här regionen representerar något väldigt inzoomat. Medan det som skickas in här nere och det som kommer ut här uppe är mer makroskopiskt. Så för oss handlar den ursprungliga frågan om observatörinvarians. Vad menar jag med det? Och vad menas med det här E plus E minus här? Jo, om vi ska försöka bena ut det här i relativitetsteori, då får vi inte rita så här horisontellt. Men om vi provar att snitta upp den här och göra en samtidighetsaxel här. Så jag har alltså valt min tidsaxel så att det här är min x-axel. Och då händer den här händelsen före den här händelsen. Om det här är en viss tid. Så en x axel går så här. Och då kan vi rita ut det lite tydligare. Att vi ritar tiden uppåt nu. Och då ritar vi den här händelsen som händer före den här händelsen. Och då kan vi säga att det här måste vara en elektron och inte en antielektron, alltså positron. Med hjälp av laddningens bevarande. För om det kommer en elektron här och så skickar den ut en foton, då kommer laddningsbevarande att kräva att det fortfarande är en elektron. Då tycker du kanske, ja, det verkar ju ganska självklart. Men om vi i den här skissen hade valt så här, då händer det här före det här här borta. Så då måste vi rita det så att den interna virtuella partikeln är en positron. Annars skulle inte laddningen vara bevarat i den här knutpunkten. Med andra ord, även om Feynmans poäng var att sannolikhetsamplituderna är observatörinvarianta med hans metod, så för att komma igång med det här är det bra att tänka sig att vi gör inte så här. Utan vi väljer en observatör. Vi ritar antingen så eller så. Du får välja. Så formaliserar vi det så här. I det här diagrammet är det inte några horisontella linjer. Du har valt den här linjen så. Dra den här samtidighetslinjen så. Lilla Q är taget som kvark, så att stora Q är elektrisk laddning. Då är laddningen minus ett i det här ögonblicket, här borta. Den nu ser plus ett här borta, men nu fokuserar jag bara på den här linjen. Det går bra att ta med den här också om du vill, då blir det totala noll. Men nu fokuserar jag på den här linjen här borta. Efter den här knutpunkten, efter den här växelverkanspunkten här, då är det totala laddningen som finns här borta, då har du noll för fotonen och minus ett för elektronen. Det vill säga från det här tidsteget till det här tidsteget så är elektrisk laddning bevarad. Och är den bevarad i varje knutpunkt, var varje nod som man ser i grafteori-matematik, då kommer den automatiskt att vara bevarad totalt också. Jag säger igen, genom att använda feynman regler som inkorporerar bevaringslagarna, så kommer den totala processen som kan bestå av flera sådana här legobitar, flera sådana här knutpunkter, kommer automatiskt att bevara till exempel räcklig laddning, eller de mer allmänna bevaringslagarna som vi kommer stöta på. Jag vill poängtera återigen att vi har ju förstört lite grann Feynmans metod här. Hans metod var poängen, att man inte behöver välja observatör. Men då går inte det här att tolka som ett rumtidsdiagram bokstavligen. Och då går det inte att besvara frågan heller om det här är en positron eller en elektron. Den frågan går bara att besvara i de här två ritningarna. Men en viktig slutsats i Feynmans metod är just att eftersom du fick göra vilket du ville så ett kvantfält innehåller på något sätt bägge. Och det är inte tydligt i de här diagrammen. När man lägger ihop kvantfysik med relativitetsteori, då får man alltså den här möjligheten att beskriva både partiklar och antipartiklar i samma andetag. Men återigen, om jag vill extrahera någon användbar regel, ungefär som vi försökte lägga upp det här. Så de här kvantfälten som kan vara lite grann både elektron och positron. Om vi betraktar den här virtuella partikeln, det som är här i mitten, den här elektronen, som att den på något sätt är ekvivalent med den här positronen. då Från den här knutpunktens perspektiv så verkar det vara ekvivalent att en elektron går framåt i tiden och en positron som går bakåt i tiden, tillbaka till den här händelsen som redan har inträffat. Nu får ju ingenting gå bakåt i tiden, eller tetseri, så det enda fall man väsentligen ser här är att matematiken för de här två sannolikhetsamplituderna som de här grafiska representationerna representerar, är samma. Vad det betyder i praktiken är att du kan betrakta de här som gummi, du får dra i dem lite hur som helst. Så du kan ta den här processen då en elektron skickar ut fotoner, som är bromsstrålning. Tänk nu att det här är gummiband och så drar du i det. Då kan du först ta den här och vrida den ner hit. Och Då måste vi byta den till antipartikel vi måste byta när vi ändrar vad som är före och efter. Då får vi den här. Så enligt Feynman är verkligen sannolikhetsamplituden för den här processen, lika med sannolikhetsamplituden för den här processen eftersom allting är lorentz invariant På samma sätt hade vi också kunnat ta den ursprungliga fotonen här och flippa ner den hit. Och eftersom fotonen är sin egen antipartikel, den är oladdad, så händer ingenting speciellt med den. Så den processen, elektron elektronen växelverkar, blir minsta energikvanta i ett elektromagnetiskt fält, alltså en foton, och då kan man reducera till sådana här elementära processer som en slags stötprocess. Som en fotnot så är det här väldigt ekonomiskt och sparsamt men det betyder inte att man är helt klar. Man måste också ta hänsyn till en annan aspekt av klassisk mekanik som jag inte tänker ta upp här. Så regeln som vi gick förbi lite snabbt kan jag nu sammanfatta som korsningssymmetri. När man har en partikel in i en process, till exempel de här partiklarna in och de här partiklarna ut som man ritar efter den här pilen. Så det betyder före, efter, in, ut. Då får man byta det till en antipartikel ut. Så i den här processen då två fotoner annullerar till positron-elektron. Då kan vi växla den här fotonen dit. Det blir samma partikel, antifotonen är bara en foton. Men när vi växlar den där dit så blir det en elektron. Så vi ser att den här processen, då två fotoner bildar ett elektron-positron-par, går relaterat till den här processen, som var den vi hade här. Så återigen har vi den här ekonomin att relatera saker som till synes är olika saker. På samma sätt i betasönderfall. Du, du kanske har undrat varför det är antineutrino här. Hur har det då att göra med det här. Om vi istället för att det här är ut och det där är in så växlar vi dem. I den här processen då måste de här träffa av varandra för att det ska bli en neutron. Så kanske mer intressant för oss är att vi flyttar elektronen till högerledet. Då får vi en antielektron, en positron. Vi flyttar antineutrino dit och då får vi en anti antineutrino som är en vanlig neutrino. Som ant anti här så menar jag att ta anti av det som du hade där. Där är Beta Minus, du kommer ut en elektron. Medan där är Beta Plus, då kommer ut en positron. Och bägge de här processerna sker och är ganska vanliga. I min video om kärnfysik så tog jag upp nuklidkartan då vi ser att Beta Plus är de här lila. Och Beta Minus är de här blå, som man ibland bara kallar beta. En vanlig fråga är nu, hur skiljer sig egentligen neutrino från antineutrino? Den är inte elektriskt laddad. Det finns fler laddningar i partikelfysiken än elektrisk laddning. Det här är en så kallad elektrosvag laddning, som är den lilla gröna boxen i min standardmodell som jag ritar. Och det är den som är tvärtom för de här två partiklarna. Det är inte elektrisk laddning utan en annan laddning. Det finns partiklar som inte har någon laddning alls, som fotonen. Och Då blir det verkligen samma partikel man tar anti. Att det inte är så för neutriner det var man tvungen att upptäcka genom att studera den här elektrosvaga kraften i detalj. Jag har någon räkneuppgift om det. Läs gärna mer om neutrinens upptäckt på 50 60-talen. Men om har kollat lite i standardmodellen så ser du att neutronen och protonen är inga elementarpartiklar. Det går att prata om 5 för sammansatta partiklar men det är inte det vi gör här utan vi gör för elementarpartiklar. Så det här 5 då skriver vi neutron, har de här kvarkarna med ett fint ord valenskvarkar som vi kommer att ta upp sen. Protonen har de här valenskvarkarna. Där laddningen blir tillsammans två gånger plus 2 tredjedelar fyra tredjedelar minus en tredjedel som är plus 1. En sån här är plus två tredjedelar minus två tredjedelar som är noll. Så det är bara en av de här tre kvarkarna som tydligen deltar i den här processen. De andra kallas åskådare. Då ritar man dem rakt upp Men här. Den här d-kvarken blir en u-kvark, skickar ut en w-partikel, som sedan annihileras och producerar elektron och antineutrino. Så i den här växelverkan kan vi testa nu att elektrisk laddning är bevarad för att vi ritat den här virtuella partikeln så här. Då är det minus. Så den här var minus en tredjedel, skickade ut ett minus och blev plus två tredjedelar. Så laddningen är bevarad. Och den här minus blir det där minus ett. Så ett sätt att sammanfatta det här, det ska vara anti här, och säga att det här är en lepton. Det är den här gruppen av partiklar i standardmodellen. Det här är en antilepton. Och Antalet leptoner minus antalet antileptoner är bevarat. Det vill säga, före processen har vi inga leptoner alls, 0. Efter processen har vi leptontal 1 minus 1 är 0. Det jag sa nu är automatiskt inbyggt i den här FIMAN-regeln, vi behöver inte ta hänsyn till det. För det var ingen Lepton innan och det var de här två efter. Så, så här kan man producera den elektrosvaga kraftbäraren W. Men Hur kan man producera elektrosvaga kraftbäraren Z? Jo, även den från kärnpartiklar som protoner. Om man har en kolliderare med en stråle som har en viss tjocklek. Då finns det någon chans att någon proton växelverkar med en annan proton som kommer från andra hållet. Men för att det ska hända så måste Z-fältet koppla till något kvark-kvantfält inne i de här partiklarna. Så det man verkligen mäter är hur många träffar det är per sekund, hur många växelverkningar det är per sekund. Men nu tänker vi oss mer mikroskopiskt. Hur lång räckvidd har den här z-partikeln? Om den rör sig ungefär med hastighet? det är en approximation, egentligen kanske 0,999, hastighet gånger ett visst kort tidsintervall, delta-t. Och vet vi det, då kan vi räkna ut tvärsnittet för processen, som tvärsnittsarean av en skiva med den här radien. Med andra ord, det är det här 500 vi fokuserar på nu, kvark, antikvark, annihilerar, producerar zeta partikel och in i den andra protonen så blir de tillbaka till det de var. Undrar du varför en antikvark är här? Så låt mig återkomma till det. Så Nu försöker vi räkna ut vad är z-prickens räckvidd enligt den här formeln. Och då tänker jag använda Heisenbergs obestämdhetsrelation i den här formen. Det här bör kännas lite obekant. Första anledningen till att det borde finnas något sånt här är att i relativitetshistoriken blandas delta x med delta t och delta p med delta e. Så på ett sätt kan man säga att det här är en annan observatör som säger det här och en annan observatör säger något med delta x och delta p. Men den här är lite svår att tolka. Låt mig återkomma till det också. Nu stoppar jag bara in tal. Delta t blir alltså h-delat med delta e. För att en z-prick ska produceras så måste energiändringen i det initiala tillståndet vara ungefär den här energin. Då stoppar vi in det här att radien är c gånger delta t, som var det här. Och det här är alltså vil och energin hos z-partikeln kan man slå upp ungefär 91 gigaelektronvolt. Allt annat är känt så då får vi ungefär 2 attometer. Någon pyttekort räckvidd. Det är därför kanske ni inte hör så mycket om z-partiklar. De tar sig aldrig utanför ens en atomkärneradie. Atomkärnen i storleksordningen 50 meter. Det här är tusendels 15 meter. en så här liten radie, vad blir tvärsnittet då? Jo pi gång r kvadrat. Det blir så här ungefär. Så det där är mycket mindre än en barn som vi hade i kärnfysikssammanhang, som är det som dyker upp till exempel i uransönderfall. Det här är 100 nanobarn. Det här är bara en grov uppskattning. Många riktiga processer som man studerar vid partikelaxatorer idag har mycket, mycket mindre tvärsnitt än det här ner till femtobarn, barn, som för Higgspartikeln. Så lärdomen vi kan dra av de här väldigt grova uträkningarna är ja, att tvärsnittet för en tung partikel är proportionellt mot 1 del av massan i kvadrat, eftersom räckvidden är proportionell mot 1 genom massan. Så en tung partikel produceras sällan enligt Heisenbergs obesämthetsrelation. För att jobba med Feimernreglerna måste jag specificera lite grann. Vad är de här leptonerna som står här egentligen? Jo, de måste vara i samma generation. Och det har egentligen gör göra med att innan symmetribrottet som skedde på grund av Higgsfältet så var det här samma partikel, säger vi idag. Så tänk i alla fall att de är nära besläktade i horisontalled och därför finns det den här kopplingen mellan dem i Feimernreglerna. Så den här parentesen Tänk på det som en parentes här och där. För kvarkar är liknande, du kan producera kvarkar som är i samma generation. Men det finns också en liten sannolikhet att producera kvarkar som är tvärsöver. Så om du ska gå från den här kvarken till den där kvarken, till exempel från U till S, så kan det också ske enligt här. Men det är mindre sannolikhet och då får man vad som kallas en approximativ bevaringslag. Och då kan man tillskriva till exempel en särhet till en partikel. Och som sagt, syftet med de här är att du inte behöver plugga in precis det jag sa nu. Om du följer de här reglerna så kommer du kunna se själv vad det är som är bevarat och det här mer och mindre kan du då tillskriva. Om man måste använda en sån här knutpunkt, en sån här växelverkan, då kan jag komma ihåg, ha det betyder mindre sannolik. Blåväxelverkan byter färre på kvarkarna, som är de här röd, grön, blå här, men vi ritar inte ut dem här så vi behöver inte rita in det i det här diagrammet. Fotonen kopplar bara partiklar som är elektriskt laddade, så till exempel neutriner kan aldrig förekomma i den här Feynmanregeln. regeln det sista Higgspartikeln, kanske mest ovana för många. Den kopplar till alla partiklar som har massa. I synnerhet kopplar den inte direkt till till exempel gluonen. Låt mig ta ett konkret exempel. Kan en antimion bli de här partiklarna? Man kan ställa frågor som inte går. Så i praktiken kommer vi ha ett litet antal farmarregler som kan snabbt testa om det går eller inte. My den sitter så sig ihop i det här diagrammet med den där. Så vi kan rita en w här enligt den här farmarregeln. Men ska det här vara plus eller minus då? Jo, enligt vår diskussion om virtuella partiklar så har vi plusladdning här. Efter den här händelsen så har vi fortfarande plusladdning, om det här är plus. Så det argumentet ska du kunna göra själv. Var du inte med så tänk så här, kan elektrisk laddning vara bevarad här om det skulle komma en W-här? Nej, för den här är neutral. Men jag punkterar, för att göra det argumentet så måste du tillskriva någon slags tidsriktning här. Om du ritar den horisontellt som i den här grundläggande byggstenen här. Då kan du inte säga om det ska vara plus eller minus, därför står det så där. Och Sen är det bara att koppla ihop de här med samma typ av fammen Men om du vrider den här uppåt så ser vi att vi måste ha plus där, för att det var plus här. och Då måste det här vara en vanlig neutrino och inte anti. Därför att det är en antilepton och då är det här en vanlig lepton. Nu har jag gått igenom alla grundläggande idéer du behöver för att rita fammen själv. Många frågor återstår, vad var den här mörka punkten? Vad var virtuell partikel? Vad var det här för konstekvation? Finns det verkligen antikvarkar, u i protonen? Och vem bryr sig om det här förutom kanske partikelfysiker? Jo, Paulis mörka punkt, det är det vi ser i dubbelspalteexperimentet med elektronen. Det är att historien när partikeln åker genom ena spalten, och samma med historien att den åker genom andra spalten. Så 5 är summan över historier. Till varje historia associerar man man alltså en sannolikhetsamplitud alfa så man kan räkna ut så här. Där energin för en viss möjlig bana är E, tiden är T och H är Planck's konstant. Läs gärna mer om det här i mitt sommarkompendium, eller i Sösken eller i Farmas bok om kvantelektrodynamik. För er som vill läsa vidare kan det vara värt att direkt erkänna att jag måste kunna en del klassisk mekanik för att förstå det här. Den här energin är inte total energin, utan det är någonting i stil med rörelseenergi minus lägesenergi. Och en integral över sådana energitätheter kallas verkan. Och allt jag sa nu utvecklades av franska fysiker på 1800-talet för att hantera klassisk fysik på ett effektivt sätt. Men det här med virtuella partiklar, vad är det egentligen? Enligt Mats Strasslers blogg som jag rekommenderar så kan du glömma ordet partikel. Poängen är egentligen att det är det ordet som är lite fel. Det är precis en sån störning i ett fält som inte är en partikel. För en partikel i kvantfältteori är en trevlig, en vanlig krusning i ett fält. En som kan röra sig mjukt och lätt genom rummet, som en ren ton av ljud som rör sig i luften. Men som en virtuell partikel en störning i ett fält som inte kan påträffas för sig själv utan som orsakas av andra partiklar som i sin tur är krusningar i fält. Stress säger alltså att den här linjen är den som är lite tveksam här och säger att det är en partikel som rör sig här. Därför kommer det här bryderiet att det egentligen är en krusning i ett fält som inte kan påträffas för sig själv och därför kan vi inte säga om den är positron eller elektron. Den här typen av påstående bör du redan ha hört från min video om Schöringer-ekvationen. Det finns liknande matematik i vågfysik. Att du kan se dina fingrar i glaset här, trots att det annars reflekteras, kallas frustrerad totalreflektion. Om du är ett snäll slag ska reflektera allt ljus, då går det inte att rita en strålgång här i stråloptik, men i vågoptik går det ändå att beskriva den här situationen. Denna enda är att den här linjen är lite missvisande. Det är inte en lokaliserad stråle som går här helt enkelt. Och I samma video så beskriver jag också det här, hur kan ett tillstånd inte ha bestämd energi som man antar i skönekvationen. Svaret är att om det superponerar, om du överlagrar flera grundvågor, så får du ett vågpaket som man kan klicka här i feta Då kan du olika energier och frekvenser i samma vågpaket. Då ser vi för övrigt också det här med inkommande och utgående. En våg som går åt höger kan beskrivas som sån här våg, eller så här i komplexa tal. Medan om vi går åt andra hållet så har vi ett plustecken där. och I kvantfiltretryck kallar man faktiskt en negativ frekvens. Inte negativ energi utan negativ frekvens. Men frekvensen är egentligen inte negativ, det betyder bara att det är ett plustecken där istället för ett minustecken. I kvantfält 3 associeras alltså det här med något som heter stegoperatorer och det beskrivs mer i sasken. Så I exempelvis vissa gymnasieböcker beskrivs processer som fall eller de här z-produktionerna jag om, som att man får låna energi. Så att den här obestämda för energi och tid, vi kan skriva h-streck om vi bara räknar lite grovt, den tänker man som att man får låna så här mycket energi, bara man gör det under kort tid. Men det som händer är alltså egentligen att man har en frekvensdistribution. Enligt den här fetappen Making Waves. För att bygga ihop ett ändligt vågpaket som har en viss utbredning i rummet, eller för oss i tiden, så måste du använda flera basvågor som är de här med olika färger. här. Och Ett sån här totalt vågpaket har alltså inte någon bestämd frekvens eller våglängd, utan är uppbyggt av olika frekvenser och olika våglängder som ett ackord. I motsats till en ren specifik ton, som är det som Strassler pratar om här. Så energi lånas egentligen inte, den är bara obestämd. Och den här ekvationen används i klassisk signallära, att du måste ha en viss spridning i frekvens för att kunna ha en väldigt kort puls. Och från det här perspektivet kommer Plancks konstant här, från Einsteins relation här, medan det här är en helt klassisk relation som inte har något med Plancks konstant att göra. Jag har fokuserat här mest på konceptuell förståelse av ferm men det kan jag också användas som väldigt effektiva beräkningsverktyg som jag ägnar mycket av min egen forskning åt. Sannolikheten enligt Borns regel är amplituden, som är alltså ett grafiskt diagram, absolutloppet i kvadrat. Sen processar man lite till så får man tvärsnittet som försvunna vinklar och det är det som experimentalfysiker mäter i partikeldetektorer. Det är alltså samma idé som i dubbelspalt, sannolikheten, du måste addera de här två möjliga vägarna som elektronen kan ta genom dubbelspalten. Och när man har kontinuerligt många olika möjliga vägar och inte bara två spalter, får man en vägintegral som det kallas. Och Det är det som motsvarar det här diagrammet. För att jobba relativistiskt så uttrycker man i invarianter, som till exempel den här kombinationen av partikel 1 och 2, då jag undertryckt ett summatecken här över alfa. Och Sen kan man specialisera det till labbsystem, prata om vinklar och energi, som är det man har i ett visst system. Medan i Feimarns metoder går det att jobba med enbart sådana här invarianter som det här S. här. Återigen, energin är bevarad i de här noderna. Ingen energi lånas eller försvinner. Då är det här Paulis mörka punkt som beskrivs Genom att integrera över de här vägarna som partiklarna kan ta här. Jag har en videokurs om matematik och fysik där jag beskriver man får ett diagram som en integral av en produkt av ur funktioner för Kleingordons differentialekvation. Det är invariant för att alla de här kombinationerna här är invarianta. De beror inte på observatör och det var det som var Feynmans poäng. För att se det här mer i detalj går en kurs i Men jag minns åtminstone sagt nu i ord och någon ekvation att, att det verkligen går att räkna ut det här från de väldefinierade systematiska metoder som tar fullständig hänsyn till speciell relativitetsteori. Till sist ett par historiska kommentarer. Det var Dirac 1927 som introducerade det vi idag kallar kvantelektrodynamik, den första kvantfältteorin. Han tillämpade sin teori på ljuskvanta, fotoner, som växer med en atom. Så det var inte elementära kvantfält han pratade om här. Men nu kunde han återskapa Einsteins uträkning för kvantteorin för strålning från 1916 och 1917. Så det är alltså tio år efter Einsteins teori som direkt kommer med en kvantfältförklaring av Einsteins statistiska teori för fotoner. Och Då använder Dirac alltså matriser som Heisenberg gjorde, så obestämdhetsrelationen är inbyggd i de här metoderna. Sen kom Feynman och från hans perspektiv så hade Dirac nästan gjort allt redan. Men idag så tycker vi inte riktigt det. Det, det Feynman själv skriver i sin artikel Theory of Positrons från 49 är att han tolkar om dirac ekvationen det Dirac kallade negativa energitillstånd, som vi idag skulle beskrivas som felaktigt, i det här sammanhanget. De dyker upp i en form som man kan föreställa sig som Stuckeberg gjorde, faktiskt lite före Feynman, I rumtiden som vågor som går bakåt i tiden. Men Feynman poängterar att det är egentligen inget som går bakåt i tiden. Experimentellt betyder det bara att det är en positron som kommer och annulerar elektronen. Men matematiskt om man skulle betrakta det icke-relativistiskt skulle det se ut som en våg som går bakåt i tiden. Men allting här är konsistent med relativitetsteori. Det är positroner, som är det som kallar kallade negativa energitillstånd. Och idag pratar vi alltså om positiv och negativ frekvens, som bara betyder vilket håll vågen går åt. man skriver själv att den här idén kom från icke-relativistisk kvantfysik. Just det här med summan av historier i vad vi kan kalla dubbelspaltexperimentet. Så det här handlar alltså om att tolka Paulis mörka punkt och sätta matematiska detaljer på det. Som en rolig parentes, min handledare var trea i världen och använde 5 i en forskningsartikel som också kom ut också 1949. Och vi kan gå från 40-talet direkt till 70-talet då man börjar förstå vad som händer inne i protonen med kvarkarna och då kan vi adressera den här frågan. Finns det verkligen antikvarkar inne i en proton? Så Gross var min chef när jag var postdoktor i Santa Barbara i Kalifornien och hans före detta doktorand Frank Wilczek i en fin nobelföreläsning om det här när de fick Nobelpriset i fysik 2004. Försöker vi som de gjorde, titta djupt in i protonen, då ser vi att det finns ett glonfält där som är det som håller ihop protonen. Och kvarkarna vi brukar prata om, U, U och D för protonen, de kallar vi valenskvarkar i analogi med valenselektroner längst ut i atomen. För hårda processer, de som vi ofta brukar prata om här, är det till god approximation inga antikvarkar i protonen. Men precis som det kan produceras och förintas fotoner i en atom som Dirac pratar om redan 1927, så kan det förintas och skapas gloner i en proton. Men vi har lärt oss ifrån Schott's bok att en masslös partikel inte kan genomgå en sån här process då massiva partiklar produceras. Men då tar vi våra virtuella partiklar till hjälp och den här processen kan inträffa till exempel. Och Den här processen kan vi då också ta baklänges som vi sa. Det vill säga Glonerna kan byta fram och tillbaka till kvark antikvarkpar Och Det är så vi kan få antikvarkar inne i protonen. Då kan vi också få en annan sorts kvarkar, till exempel särkvarkar och särantikvarkar inne i protonen. och De skapas och förintas kontinuerligt, precis som i atomen skapas och förintas kontinuerligt fotoner. Faktum är att vid hög energi kan det vara hälften så många antikvarkar som kvarkar, det vill säga ganska många. Jag vill poängtera att långt utifrån märks inte så mycket av det här. Den totala protonladdningen är alltid plus elementarladdningen och den är alltid färglös. Det är inte så att det sprutar ut några kvarkar för de har färgladdning, de är fängslade inne i protonen. Och till sist, kvantfiltri kan vara bra även i materialfysik. Det kan verka konstigt att ha relativistisk teori som approximation som är relevant vid höga hastigheter. Men ta neutriner som liknelse. Till god approximation har de lika med ljusets hastighet och vi betraktar sen avvikelse från det. Så på samma sätt kan vi prata om bandteori i ett material. Och om vi har någon energi som funktion av vågtalet som går mot origo så här linjärt, vilket egentligen alla funktioner gör nära en viss sån här punkt, då kan vi kalla det approximativ relativistiskt och det kallas idag en dirac -punkt. Och då är det lustigt nog en approximation inom bemärkelsen för låg energi. För direkt vi kommer till hög energi så märker vi att bandet börjar böja av det som kallas ett paraboliskt band för icke-relativistiska partiklar. Vi får alltså en övergång här från det som ser ut som relativistiskt till det som ser ut som icke-relativistiskt på samma sätt som man har i kvantfältteori. Mer allmänt kan vi förstå varför det här är användbart från idén i början med att kvantfältteori är ett sätt att bygga in invarians under en symmetri inte bara Lorentz i Varens.